7 Angela Rich. Vi har 12 ston bakom bilen. 100 meter kvar till start. Där bilen släppfältet i V64, sista avdelning. Mycket snabb ut direkt till ledningen nummer 5, Julia av Solnäs. Får bakom sig nummer 6, Majette. Framåt först i andra spår en bit ner, 8, Helena Klipp. Tredje invändigt för 3, Bangi. Som femte finns nummer 1, Vega Sam, som går ut som tvåa i andra spår. Samtidigt som ledande 5, Julia av Solnäs, är på väg ur den första svängen med 8, Helena Klipp utvändigt. Där bakom följer i rygg på ledaren 6, Majett. Andra utvändigt 1, Vega Sam. 500 meter på 11,3. Längre ner har vi som 3 andra spår, 10, Juliana. Fjärde utvändigt 9, Julia Pellini. Där bakom i andra spår 4, Cosetta To och 12, Faradiba River. Galopp och markförlust för 2, Party Lane. På innerspår som 3, nummer 3, Bangi. Fjärde invändigt 13, White, My White Eagle. Som femma på innerspår nummer 11, Miss May. Och sist invändigt nummer 12, Faradiba River. 1000 meter på 14,1. Med nummer 5, Julia av Solnäs i ledningen, som nu har 1500 meter kvar. Leder med 8, Helena Klipp utvändigt. I rygg på ledaren nummer 6, Majette. Andra utvändigt 1, Vega Sam. Tredje invändigt 3, Ubangi. Tredje utvändigt har 10, Juliana. Som 4 på innen finns nummer 13, My White Eagle. Längre ner i andra spår har vi som 4 häst 9, Julia Pellini. De närmar sig passeringen 1500 meter dit 5, Julia av Solnäs, kommer och passerar på 15,0. Sist i andra spår 4, Cosetta To, och sist invändigt nummer 12, Faradiba River. Så ser det ut när de är ute på slutrundan. Det är 900 meter kvar med nummer 5, Julia av Solnäs, i längdens ledning där framme. 8, Helena Klippe vandrar snett utvändigt. Till rygg på ledaren 6, Majette. Andra utvändigt för 1, Vega Sam. Då attackerar Kevin Oskarsson i tredje spår med nummer 9, Julia Pellini. Ut där framför 1, Vega Sam. 2 varv i kilometertid, 14,7. Galopp i kön har varit 4, Cosetta To. De går in i slutsvängen, det är 500 meter kvar. Där framme leder favoriten 5, Julia av Solnäs. 8, Helena Klipp, först i andra spår. Fortsatt i tredje spår har vi nummer 9, Julia Pellini i spåren. Försöker också 12, Faradiba River. Men det är nummer 5, Julia av Solnäs, i klarledning här när vi strax kommer in för upplopp. Följd av 8, Helena Klipp, nu på innerspår. Framåt först i andra spår 1, Vega Sam. 5, Julia av Solnäs leder med 150 meter kvar. Galopp 1, Vega Sam. Nummer 5, Julia av Solnäs har klart grepp här kort före mål. Vi får Peter Untersteiners dubbel på dagens dubbel nu. Julia av Solnäs. Diskvalificerade hästar, nummer 4, Cosetta To, och nummer 1, Vega Sam.
Resultat till lopp 9 och V64-6, dagens dubbel 2, V44 och V3s första avdelning. Det var Ale djurklinik storlopp. Och här segrade nummer 5, Julia av Solnäs, Peter Untersteiner. Tvåa blev 10, Juliana Stefan Söderqvist. Trea, nummer 8, Helena Klipp, Robert Berg. Ordningsföljd 5, 10, 8. Segrande Julia av Solnäs är uppfödd av Eros handelsbolag Ängelholm som också äger. Det är Peter Untersteiner som tränar och kör. Vi gratulerar Peter till andra raka segern här på Åby den här torsdagskvällen och tredje totalt. Och hälsar honom tillsammans med ägarna hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Det var ju Peters häst Juliana som blev tvåa också, så det var ju riktigt storslam här för Peter Untersteiner. Peter, känner du igen prisutdelaren? Ja, men jag kan inte placera henne. Okej. Okay. Hon har jobbat hos dig. Oj då. Det är så många som har gjort. Men det var länge sedan i så fall. Då får du priser i alla fall. Ale djurklinik är ju här. Och de har alltså folk som är hos Peter Untersteiner bland annat. Ja, nu kopplar jag. Nu kommer du ihåg. Ja, precis. Hon har blivit så vuxen. Ni får inte gå nu, ägarna. Du, Julia. Ja, riktigt fin idag måste jag säga. Marit som skötte henne sa efter värmningen att aldrig varit så smidig och fin. Och det stämde verkligen. Hon dansade fram hela loppet. Och du har dubblat dem med två eller medston. Ja, så är det nog, ja. Är de lika, hon och Pensé? Nej, inte någonting. Julia är så snäll och samarbetsvillig. Jag har varit från dag ett. Vad har du för mål och visioner med den här? Ja, vi hade ju velat varit med i British Crown på tisdag egentligen. Men nu har det strulat och inga poäng och så vidare. Så vi har fått dålig utdelning på en i år, det måste jag säga. Men ja, vi får bara starta vidare nu. För dagen är hon fräsch och fin och det får ju bli lite diamantstor och sånt framöver. Grattis. Tack. Eros. Fru Eros är så trevlig. Inte nu igen. Står du för ofta vinna cirkeln? Eller är jag för jobbig? Nej, det är okej. Ja. Vad känner du för Julia? Jo, men hon är jätteduktig. Hon har varit det. Hon har sån otur i loppen liksom så där tidigare. Så nu blir det inte nolla denna gången i alla fall. Så nu hoppas vi får bra segrar i framtiden. Vad tänkte du idag när hon kom till ledningen då? Nej, men det trodde hon skulle göra. Hon är ju enormt starstall. Så det var nog inga problem. Och Peter körde jättebra. Och snygg dress har ni. Ja, precis. Okej, den är bara gammal. Den är sedan 50-talet. Är den det? Ja. Vem grundade det här? Det är Eriks far som hade dressen förut. Sedan 52, tror jag. Svart och grönt? Japp. Likadan hela tiden. Har ni någon junior nu som tar över travintresset? Vi har en tvååring som är syster till Julia. Som väl är jätteduktig, tror vi. Än så länge. Nu vill Peter Seger det flera att ta kort här. Nu får du gå. Nu vänder den samma. Eros HB säger det är de som äger och fött upp Julia av Solnäs. Vi har Tina från Ale djurklinik här som prisutdelar. Och vi har ju Tina här från Ale djurklinik. Vad gör man på Ale? Där opererar man hästar. Man gör utredningar. Man kan lämna kvar sin häst om den behöver medicinering. Akuta mottagningar har vi. Och varför ska man besöka Ale? Ja, alltså, om hästen håller på att dö så då kanske man åker dit. Men varför ska man vända sig till Ale om man behöver underhålla sin häst om den är lite småsvag bara? Vi har väldigt duktiga veterinärer som hänger med i den moderna utvecklingen.
Vi är väldigt engagerade och försöker ligga i framkant. Det gör vi. Och du har ju travbakgrund, det lät ju kul. Kan du berätta mer om det? Uppväxt kan man väl säga på Åby travbana på 90-talet. Syrran körde omkring mig i barnvagn. Amatörtränare, båda föräldrarna. Hur länge sedan var du här? I våras var jag på något storlopp, jag kommer inte ihåg vilket. Det var Olympiatravet var det nog. Det är kul att du är här. Mm, jätteroligt att få vara här. Och så hoppas vi att du träffar många på ditt jobb också på Ali Djurklinik. Precis, tack.